Det har varit en tuff månad för Malin Berghagen, 57. Den 19 oktober gick hennes älskade far Lasse Berghagen, 78, bort efter en längre tids sjukdom. Hennes senaste motgång i livet är en riktig petitess jämfört med vad som hänt i hennes liv i övrigt. Hon har nämligen gjort illa sig i en renoveringsolycka i hemmet. Hon och fästmannen Martin Charlton håller på att göra om köket i deras hus i Järvsö. Då var olyckan framme. På Instagram visar hon upp vad exakt hon råkat ut för. Jag försöker ta loss dem här själv. Medan Martin står där borta och gör sitt. Och jag ber inte om hjälp. Känner ni igen det kanske? Säger hon och visar att hon skulle ta ner några tunga takskivor. När en av takskivorna föll ner träffade den henne på munnen. Det resulterade i ett blodigt sår. Då fick jag den här hårda, träskiva, på min läpp. Här har jag ett jack, men det vill jag inte visa. Det ska sys ihop av sig själv, fortsätter hon. Jacket i läppen var lyckligtvis inte speciellt stort. Hon kommer att repa sig på nolltid. Däremot kanske Malin tvingas inse att hon måste be om hjälp lite mer framöver. Det är i alla fall någonting som hon själv skriver om. Är det någon mer än jag som har svårt att säga meningen? Kan du hjälpa mig en sekund eller två? Nej, jag kommer inte sy ihop mig själv. Skyller på ilska och förvirring, skriver hon i inlägget.